Okej, okay, jag vet inte om... Okej, okay, never mind. Jag tänkte säga, jag vet inte om det var så jävla värt att dra ut och sånt på fucking Janna. Men sen var det... Vägar där. Det var den jag ultade. Jag får ulta vem jag vill. Det där var en highlight. Jag vill inte vänta dem i alla fall. Det där var en highlight.